Jag skulle hämta min bil. Ja, vad är det för en bil då? En vit Opel. En vit Opel. Det ska vi se så du... Jag tror inte jag har någon inne. Är du säker på att du har laddat in den här? Se, vad jag sa. Det var precis vad jag sa förut. Exakt. Ja, det är du ja. Just det, du har varit här förut och frågat efter den. Ja. Eller hur? Just det, jag känner att igen det tror du. Mm. Och nästa gång du kom så skulle du ta med dig polisen, sa du. Och det har du gjort, ja. Hej. Ja, vi har allt letat efter den bilen väldigt mycket. Det har vi faktiskt gjort. Både här och där. Ja, är det sant att den här mannen har lämnat in sin bil på service här hos er och nu hittar ni den inte? Exakt, precis. Nej, så är det inte, tror jag. Ja, men var är den då? Ja, om du lugnar ner lite så ska jag ta reda på det. Vad är min bil? Vi håller på med den just nu. Håller ni på med den just nu? Ja. Men den är inte klar förstås. Inte riktigt. Ja, men när blir den det då? Ja, 2 veckor. Men 2 veckor, nu har jag haft den i 3. Ja, det var ju ingen liten service du skulle ha. Ja, det var vanlig enkel service. Okej, jag ska kolla om du kan få den tidigare. Men då får du vänta lite, jag kommer tack så du. Det är otroligt, det är helt otroligt, va? Ja, vi ska nog få ordning på det här, ska du se. Alltså, som jag har cyklat och hållit på med den här jädra bilen, va? Du kan inte ta en Mazda istället. Jag vill ha min bil! Okej, då får du vänta i 2 veckor. Jag ska ha min bil nu, exakt nu ska jag ha den. Vi har skickat bort den. Hur skickar bort den? Ja. Vart då? Till fabriken. Varför då? Ja, det var sånt där allvarligt fel som inte vi kan fixa här inne, hörru. Och de bilarna skickas alltid bort till fabriken. Hamnar de lätt när vi skickat dem bort. Mm. Vad var det för fel då? Tändfördelarlocket och upp kylslangen. Jag tror jag aldrig hört talas om det felet. Nej, jag har aldrig hört talas om det felet heller, sorry. Det är väldigt ovanligt fel. Och när det blir sådana fel så skickar vi alltid bort dem till fabriken. Hamnar de lätt då. Ja, men varför har du inte berättat det här förut? Jag vill inte oroa dig onödan, vet du. Ja, men om du lugnar dig så får du ju bilen. Ja, men får jag det nu då? Ja, visst. Eller vad säger du, farbror polisen? Ja, jag undrar om inte vi har haft det där felet på en av våra vagnar. Det ser du! Just det! De skickar också de felen till fabriken, vagnarna till fabriken när det blir fel på dem. Skickar de bort dem jämt, eller så. Vi säger så, det är gott. Ja, vi hör av oss som vi gett tidigare. Vad sa du? Nej, jag sa fel! Jag glömde bort mig, jag tar om ett... Ja, nu är det borta. Det är fel, vi säger så. Adjö. Otroligt. Ursäkta mig. Jo, jag skulle ju hämta vår bil. Min man har varit där förut och frågat efter den, men ja, då har den inte varit klar, eller om ni inte hittar den, eller hur det var. Det var något tokigt i alla fall. Det är en vit Opel. Jag sa den. Har du hittat en vit Opel än? Nej, den är inte klar än. Då blir det inte roligt för mig att komma hem. Jag sa vad då? Jag kan jag sätta mig här någonstans? Ja, sätta det. Man är ju så fest i bilen, min man. Han har den till jobbet varje dag. Och nu så har han blivit tvungen att cykla och det klarar han ju inte, stackaren. Så han har fått lunginflammation. När planerar ni att ha den klar då? Ja, det beror på det lite, tror du. Vi ska försöka nu nästa vecka. Så här ser den ut. Vad är detta? Ja, det var vi. Ifall ni skulle ha glömt hur den ser ut. Ja, det var min mans idé. Han sa att jag skulle ge detta. Ja, det behövs inte alls. Vi vet hur den ser ut. Där är jag. Jaha. Jag går inte härifrån förrän jag får tillbaka min bil. Jaså, är du här? Hej på dig. Sluta upp med det här! Inga undanflykter den här gången nu, va? Alltså, jag har tröttnat. Hela den här historien är helt
otroliga. Här lämnar man in sin bil på en vanlig, enkel service. Man är här fyra gånger och frågar efter den. Femte gången, då får man skicka hustrun för man har fått lunginflammation av allt cyklande. Va? Men, får man tillbaka sin bil? Nej, inte alls. Och varför? Jo, ni hittar den inte. Va? Det är inte klokt. Alltså, jag har aldrig varit med om något liknande. Ingen har varit med om något liknande. Du kan inte ta en Mazda istället. Är det så det går till här, va? Ni hittar inte en bil och lämnar ut en annan istället, jo då. Vad säger han som har Mazdan om det? Ingenting. Det är inte en chef som har frågat efter det här på flera veckor. Min vita Opel. Vem har fått den? Va? Det skulle jag bra gärna vilja veta. Den gäller här någonstans. Nu lugnar du ner dig. Det här stället skulle rivits, jämnats med marken. Jo då. Går de och köper skruv för pengarna? Va? Dorrar. Det finns en hel jordglob att bosätta sig på. Sätter jag mig här. Ursäkta mig. Ja, vad är det? Är min man här? Jag vet inte. Är det han? Nej, det där är inte Rolf. Jävlar! Nu hämtar jag polisen! Ja, nu tog jag i alla fall saken i egna händer och fick hjälp av en snäll granne och boxera hit Opel. Ja, och då gick den igång, lustigt nog. Så nu står den här utanför. Här är nycklarna. Varsågod. Jag skulle hämta min bil. En vit Opel. Den står här utanför. Här är nycklarna. Det är helt otroligt. Det kostar inget den här gången. Det är så att jag har en vit Opel. Va? Och nu körde jag in i muren här utanför. Jaså? Ja, så den behöver alltså lagas, min bil. Jaha. Kan du göra det, tror du? Ja, det kan jag göra. Vi får kika på det. Det tror jag. Roger, tar du och låsa affären så går vi hem sen. Ja. När vill du ha bilen? Så sent som möjligt. Om 14 dagar, är det okej? Ja, aldrig mer går det att ordna.